Kebnekaise och nummer 6 Eklas Super Peach som också är väldigt rask ut, men med lite tur och håller den uppledningen. Tolvhästarna har cirka 100 meter. Blir att följa. Ekipagen är nu redo för detta kortlopp. V86 avdelning 3, startbilen ökar farten. Och har där skickat iväg starten. Det är galopp dessvärre för nummer 5 Kebnekaise. Ut i banan kommer nummer 6 Eklas Super Peach, däremellan också nummer 4 Ricardo Mols, 2 Bono Boko och 1 Ocean Kronos. Det är 4 hästar inblandade i tätkörningen här. Det är en intensiv kamp. 1 Ocean Kronos, 2 Bono Boko, 4 Ricardo Mols som har övertag i andra spår utvändigt om Bono Boko. Så galopperar nummer 1 Ocean Kronos och galopperar nummer 9 Handsome Knight. Och så har Flemming Jensen varit väldigt offensiv här i inledningen. Ja, det där var oväntat att Ricardo Mols skulle öppna så pass snabbt som han gjorde. Och det var en riktigt vass öppning. Vi får höra första 500. Diskvalificerar nummer 1 Ocean Kronos, Stefan Söderqvist. Ja, det är tufft och vi får se om man får dämpa tempot nu. Det kommer nummer 6 Eklas Super Peach fram utvändigt och han ligger på lite, så jag tror att tempot blir fortsatt högt. Andra utvändigt hittar vi Pretty Trio nummer 7 som följs av Careful Victory som har tredje utvändigt. Ryggledaren hittar ni favoriter nummer 2 Bono Boko för Björn Goop som följs av nummer 3 Delay the Game, 4 på inne nummer 10 Horizonte Trio. Och som du var inne på också, Konrad Lugauer har en häst som vill iväg. Eklas Super Peach som trivs bra när det är hårt tempo också dessutom. Och nu utmanar han ju Ricardo Mols ordentligt när vi kommer till första varvet på 12-4. Ja, det är fortsatt tufft tempo. Ricardo Mols är slagen nu. Vi får se det bakom smyger nummer 7 33 och mer som får ett perfekt lopp. Och då ser jag om Eklas Super Peach orkar efter den här tuffa resan. Och Bono Boko för Björn Goop i trea på innerspår. Rygg på Ricardo Mols. Det är bekymmersamt just nu. Pretty Trio nummer 7 är framme och 6 Eklas Super Peach där bakom Liberpassa nummer 11 Careful Victory. Liksom 12 Nirone Biggio allra längst till vänster. Nummer 10 Horizonte Trio. Upploppsaxe vid 86 avdelning 3 Eklas Super Peach verkar väl ha gjort sig. Nu kommer mitt i banan nummer 10 Horizonte Trio. 12 Nirone Biggio. Försöker kan de hitta en fatt. 7 Pretty Trio. 12 Nirone Biggio. Vejo Heiskanen. Som går allra snabbast. Och det blir ju till slut en klar seger för överraskningen. Det var en riktig smällkaramell där. Jag tror det dryga 60 gånger insatsen vad gäller vinnaren. V86 avdelning 3. 12 Nirone Biggio. Vilken avslutning. Det var inte tokigt, en av alla de här italienska gnuggarna som återfinns i Sverige nu, när Ronny Biggi som tar sin andra årsseger. Den åttonde totalt i sin 74:e start och är spelad på 1% på V86. Ja, och han har inte varit bra på slutet, varit riktigt blek på slutet. Och när han spår 12 och ändå går han och vinner. Det var mycket galopper, det var hård körning och givetvis så gynnade det honom. Men det var en överraskande bra insats av Nerone Biggi, tycker jag. Vi gillar tränaren också, Bengt Holm. Kommer till Sverige sedan ett tag tillbaks. Tittade till Bono Boko, ni såg på reprisen där också som satt fast länge. Jag vet inte om det fanns jättemycket kvar, det hann vi aldrig se där. Nej, men det vart nog lite. Det löstes inte riktigt på vägen i alla fall. Det var inte som man ville för Björn Goop, men han kommer säkert tillbaka till nästa lopp. Så är det säkerligen och det är jättepengar på gång. Vi har ju, som ni märker, några avdelningar kvar. Eller hur? Den här rensade rejält. Den var inte lätt att hitta och värdet blir nog högt. Så sant som det är sagt. Nerone Biggi alltså, Vejo Heiskanen i segertagen. Vi återkommer med avdelning 4 strax. Resultat V86-3, Citytravet 14 augusti. Här segrade nummer 12, Nerone Biggi och Vejo Heiskanen. Tvåa blev 7 Pretty Trio, Peter Untersteiner, 3 nummer 10, Horizonte Trio, Peter Ingves, ordningsföljd 12, 7, 10. Segrande Nerone Biggi är uppfödd i Italien, ägd av Karin Holm i Fjärås, tränad av Bengt Holm och körd av Vejo Heiskanen. Välsa kretsen kring Nerone Biggi, välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Vi får en jätteskräll här i V86, tredje avdelning, när Nerone Biggi och Vejo Heiskanen vinner tillsammans. Det är Bengt Holm som tränar och
Det är hans fru Karin Holm som äger hästen. Liten, fin häst. Klädd i blått och gult som kusken. Grattis! Tack så mycket. När kände du att du skulle vinna? Och 200 kvar kände sig att han hade, jag hade mycket att köra med. Jag tror du vann till 62 gånger när det hände det senaste här på Åby. Ja, det kommer inte ihåg i alla fall. Det måste vara länge sedan. Hur är det att köra hästen? Ja, det var som en bilkörare. Det var inga konstigheter någonstans. Och det var bara tryck i hela vägen. Det kändes bra hela vägen faktiskt. Ni ska ut i Citytravet nästa torsdag. Känns det som ni fick bra kemi så här direkt i början? Ja, det tycker jag. Och han, hur snabb är han i 250 meter då? Ja, det är Karin. Han har väl tränat nu längre tid. Att vi har laddat för det. Att jag tror han är rätt så snabb. Kommer du tillbaka hit ikväll? Ja, det borde jag göra. Ja. Vilken då? Nu är ni nyfikna. Ja, det är i alla fall Daryl Bock och Fabulous BR som är, ser ut som ska vara hyggliga chanser i alla fall. Du var Fabulous i värmningen tycker du? Jag ska värma nu efter nästa lopp. Grattis! Tack! Grattis Karin! Tack! Hur mår du? Kanon! Hur var det upploppet ner? Nervöst. Men jag vet att de går in i mål. Snälla! Grattis! Tack! Så sa Karin Holm efter hennes Nerone BG vann tillsammans med Veijo Heiskanen i V86 avdelning 3. Och denna hästen kommer alltså starta i Citytravet på torsdag. Då är det drygt 4 minuter kvar till start i V86-4 på Solvalla. Start i V86-4 om drygt 4 minuter. Och här kommer nu segerfleringen från V86-3. Citytravet 14 augusti. Nummer 12, Nerone Bidji. En jätteskräll fick vi i den tredje V86-avdelningen. Raffe frågade precis innan vi gick in här. Vad satt han? Nu fick vi se det. Bland de sista. Ja, bland de sista. Och kan avsluta riktigt ättrigt här sista biten. Och fångar in Pretto Trio som också gjorde ett bra lopp. Det var ju kort lopp det här och det var nog 9 första 5 och det är ju snabbt. Men det var bara 12,5 första varvet faktiskt. Ja, det kändes nästan som det gick fortare för Ricardo Mols gav sig redan 700 kvar av anslagen. Så det kändes som det gick ännu fortare, men det gjorde det inte. 12 Nerone Bidji, titta, 62-23 vinnarodds före 7 Pretto Trio och 10 Orizzonte Trio. Det är alltså 3 sensationer.